Välkommen till Sweb TV omvärldsanalys. Jag heter Mikael Wilgert och jag sitter här tillsammans med Lars Bern. Välkommen! Tackar, ja, tackar. Tack. Eh, Lars kommer att kommentera ett antal viktiga frågor. Vi står i väldigt avgörande skeden och eh, först kommer Lars att beröra NATO-anslutningen och ett antal saker som är kopplat till det. Bland annat Nordic Response eh, och, eh, när det, och frågor kopplade till vapenproduktion. Vi kommer att beröra den konferens som är planerad för SvebTV den 23 mars och en hel del andra frågor kopplat till Europa Europas försvar och kopplingen till Ukraina. Eh, och en hel del annat. På slutet så tror jag att vi kommer få en kommentar kring taurin som är ett ämne som eh, vi säljer och som jag tycker är spännande eh, eh, kosttillskott. Mm. Men vi börjar med NATO-anslutningen. Jag... Jag för, först ja, tänkte alla givetvis varför jag har en blå tira. Och då vill jag tala om att igår när jag var ute och gick så gjorde jag en Joe Biden. Och han och jag är ju jämnåriga, så det är inte så konstigt. Och det där brukar ju ske när gubbar tittar efter vackra flickor, men i det här fallet var det faktiskt en tik. En gubbe som kom med en tik som jag tyckte var så fin. Så jag, jag fick uppmärksamhet och följde den där tiken med blicken och blev, var ouppmärksam på en trottoarkant som jag snubblade på. och Jag gick ner på knäna men jag kunde inte hålla mig upp utan jag åkte med huvudet ner i backen. Och som tur jag hade jag en keps på mig som räddade mig från några allvarliga skador. Men en blåtira fick jag. Mm. Skönt Men att det är inget fall. Skönt att det inte gick värre. Nej, det kunde gå till riktigt mm. illa. Men, vad jag lärde mig av det, det är att gubben ska nog ha en käpp med sig när han går ut och går. Var det en, en ridgeback? En... Jag tror det var det. Jag följde det med blicken, och jag hann inte titta färdigt förrän jag startade. Ja, så kan så det gå. Det. Eh, men, men du har uppmärksamheten på andra frågor också, ja. inte minst när det gäller NATO. Jag tror just idag när vi spelar in det här på torsdagen så är det ett, ett möte i USA där Kristersson ja. och Billström är närvarande. För ja, man skriver på så att Sverige blir fullvärdig NATO-medlem. Det är en sorglig dag i mm. Sveriges historia, en ytterst sorglig Men jag vill säga det att, att eh, det är ju faktiskt så att Sverige har de facto varit ett amerikanskt ända sedan 50-talet. Mm. Så, så Det är inte så dramatiskt som det kan synas rent formellt. Va? För redan på 50-talet, så, så, vad jag har förstått, så träffade Tage regeringen regering en överenskommelse med amerikanarna om att få ett militärt skydd i händelse av att vi skulle bli anfallna av Sovjetunionen som ju var ute efter att sprida världskommunismen på sin tid och var ett uppriktigt... Upplevde vi i alla fall som ett ytterst reellt hot. Mm. Och Då började Sverige utveckla sin egen atombomb. Och Det var amerikanerna absolut motståndare till. Mm. Man ville förhindra spridning av atomvapen. Eh, vad jag förstår så gjordes det då upp att USA tog på sig att försvara Sverige. Och vi ska komma ihåg det att Sverige har egentligen aldrig varit neutralt under efterkrigstiden. Därför att vår neutralitet den har funnits av hänsyn till finnarna. För Finland tvingades efter andra världskriget till en fred där de förbands att vara neutrala. De har alltså brutit den överenskommelsen. Mm. Och, och öka trycket på Finland så, så valde Sverige den neutrala vägen. Och det har varit understatement mellan Sverige och Finland. Så när Finland fattade sitt beslut att man skulle gå med i NATO då föll så att säga argumenten för att ha kvar Sverige som ett neutralt land. Jag tycker ändå att det är djupbeklagligt. Jag tror att den här neutrala staten som vi haft i 200 år har tjänat vårt folk och vårt land väldigt väl. Mm. Och det hade varit bra att fortsätta med det. det nu var det ju ett reportage, då, var det igår tror jag, uh -huh. om den här eh, övningen på Nordkalotten. Ja, en ja, Nordic respons. Innan vi kommer in ja. på det får jag säga det. jag tycker det är en väldigt spännande historia som kom fram i diskussionerna mellan Sverige och Finland om försvarssamarbete. Ja. Och det var ganska långtgående diskussioner med, mellan vår försvarsminister. Ja. Jag kommer inte ihåg vem det var nu, men det, det är kanske tio år sedan. Mm. Och, eh, helt plötsligt så avbröts det där mm. och eh, Finland undrade varför vi avbröt det. och Det visade sig mm. att USA hade sagt nej. Vi fick inte fördjupa vårt samarbete med Finland nej. på grund av den här överenskommelsen. Ja. Och Det berättade den finske försvarsministern om mm. jo, i, men det, senare, det, det, i en det, bok. Det, det är nog så det, det, var nog det, det är nog sannolikt svärdigt. att det kan ha varit något sådant. Jag tror till och med att de fick oss att byta teknologi för våra, våra kärnkraftverk. Mm. För att vi inte skulle kunna tillverka atomvapen. Ja, precis. Att vi valde då en, en, en linje som inte gav råvaror för kärnvapentillverkning. Och vi påmindes ju väldigt mycket om vår nya status igår när och regeringen återigen lät amerikanska bombplan lågsniffa över Stockholm, vad det nu skulle känna till. Vi, ska se, vi, har, vi har några bilder på det, det kan vara kul att se ja. hur, det, hur det såg ut i över Stockholm. Här. Och I samband med det så flög amerikanska bombflyg på låg höjd över Stockholm och Uppsala idag eskorterade av svenska Gripenplan. Ja, de här Gripenplanen ser väldigt små ut i sammanhanget. Men vad, de vad är syftar små. det här till? Ja, det syftar ju till att markera mot svenska folket att nu är vi underställda eh, den här krigsapparaten med NATO och USA. Det är ingen tvekan om det. Man försöker sälja in det för att det här skulle ge oss någon sorts trygghet att vi är skyddade av amerikanska bombplan. Det är bara löjligt. Va? Mm, där amerikanska, då de där amerikanska bombplanen kan inte skydda någonting. För då Skulle de anfalla mot ryska styrkor blir ni nedskjutna med en gång. Det är ju som sitting dags. Det, det, det ger ingen ökad trygghet. utan Det är bara en markering från det här etablissemangets sida att nu är vi lydrike under USA. Nu, vi har varit det tidigare inofficiellt, nu är vi det officiellt. Skulle du säga att hela idén med bombplan håller på att bli förgången egentligen? Ja, alltså Ukrainakriget har ju visat att eh, väldigt mycket utav de gamla vapensystemen börjar bli obsolita. De mm. är det inte helt, men om det är Ryssland vi ska skydda oss mot så är det så att Ryssland har världens absolut bästa och mest avancerade eh, luftvärn. Så de, de skjuter ju ner allting som eh, hotar dem va, utan problem. Om mm. de bara har tillräckligt många luftvärnsanläggningar. Eh, mm. det, det är bara det det hänger på. Så att eh, vi kan inte skydda oss vi, vi kan inte hota dem. Jag skulle vilja säga att våra flygplan de kan bevaka vårt luftrum och, och gå upp och titta vad det som rör sig i vårt luftrum. Men eh, att om vi tror att vi kan operera över ryskt territorium så är vi ganska naiva. Vi blir snabbt nedskjutna. Det är min bestämda uppfattning. Mm. Nu är det ju en övning då, Nordic Response mm. Det är 20 000 soldater. Ja, jag jag såg ett reportage igår på Rapport, där man intervjuade då en general som var chef för Norrlandsbrigaden. Och han fick ju då lite frågor, vad var det man övade för och vad var det för situation man övade för? och Då lanserade han hypotesen att man, skulle, man kunde tänka sig att ryssarna skulle ha ambitionen att ta Nordkalotten för att komma ut till Atlanten som han uttryckte det. Mm, vi kan höra vad han säger här. Ja. Vad är det som gör att det är en så central uppgift för svenska armén? Därför att Nordkalotten är gemensamt intresseområde för Sverige, Norge och Finland. Och därför måste vi göra det tillsammans. Vad är det som gör att det finns en säkerhetsproblematik här? Ja, vi har en ökad spänning mellan väst mellan och Ryssland. Det är uppenbart. Vi har betydande ryska förband i, på Kolahalvön och Murmansk. Och vid en ytterligare försämrat läge mellan väst och Ryssland så kommer ju Nordkalotten vara av intresse för bägge parter. Vad vill de ha härifrån? Varför skulle de kunna tänkas vilja ta sig hit? Ryssland eh, beröms ha ett behov vid en eh, försämrat eh, läge, har behov av att ta sig ut på Atlanten. Där skulle jag vilja göra den kommentaren att det där tror jag är struntprat mm. om jag ska vara Alltså, Ryssarna har inga som helst problem att komma ut med, med marinstridskrafter på Atlanten. De har ju hela Kolahalvön. Ja vi kan lägga på de den har, kartan de har, här. Ja, de har ju hela sin, större delen av sin ubåtsflotta på den här sidan av Ryssland på Kolahalvön och då, då, de har hur mycket kuststräcka som helst mot Nordatlanten. De behöver inte ta vår Nordkalott för att komma ut i Atlanten. Nej, men om, vi, om vi tittar på kartan här, det vi ser här det är Sverige och no Norge längst till vänster förstås och sen kommer Finland och sen har ju Ryssland ett stort parti och så är det halvön och Murmansk. Ja. Och det han säger att Ryssland skulle då vilja komma ut i Nordatlanten förstår jag ja, det som. Ja, men det gör de ju från Murmansk. Ja. Det, det där är kan det vara isläget som gör att de skulle vilja gå den Nej, nej, nej. Det är inte så att mm. det är ett mål för Ryssland att komma åt hela Nordkalotten. Utan det är så att USA och NATO har ett behov av Nordkalotten som uppmarschområde i händelse av att man vill attackera Ryska Nordkalotten. Mm. Det är precis tvärtom skulle jag vilja säga. Mm. Alltså, de amerikanska militärens planer, det är ju efter den här långa finska gränsen att, att ha Nordkalotten, norra Sverige och Finland och även norra Norge som uppmarschområde för att i en krigssituation i framtiden kunna anfalla Ryssland. Mm. Det är vad det handlar om. Det är därför man gör den här övningen. Ja, men mansk är mansk en strategisk bas för Ryssland Mycket, som man ja. skulle vilja utplåna? I jag så jag högsta, ja, i Det är ju huvudbasen för den ryska ubåtsflottan. Eh, för att eh, Paul Jonsson har ju tidigare eh, inslag sagt det mm. eh, att vi måste vara engagerade här för att, eh, för att skydda Arktis, eller vad ja. agera i Arktis. Men vi har ju inga intressen i Arktis egentligen. Sverige har inga intressen. Norge har intressen ja, i Arktis. För vi har ju ingen kust i Norge. Nej, norr. varken Finland eller Sverige har ju det. Va? Så att det, det är bara struntprat. Men vad ska prat? vi göra i Arktis det är bara, då? Nej, men alltihopa är bara struntprat. För att he, hela syftet med det här, det är att skapa en fungerande uppmarschområde för eh, NATO, USA-militären att kunna anfalla Ryssland. Skulle du se det som att i ett sådant läge handlar det om hela gränslinjen mellan Finland och Ryssland? Eller är det just Kolahalvön som är intressant? Nej, jag, jag vet ju inte vad ryssarna har för militära anläggningar. Det enda jag vet är att Murmansk har en enormt stor strategisk betydelse för Ryssland. Och, mm. och det är där de har haft sina stora eh, jorden runtgående atomubåtar. Så att det, i ett krigsläge så vill man givetvis tränga ut ryssarna ifrån de här områdena. Och, mm. och att påstå att drivkraften skulle vara att Ryssland hotar no, vår Nordkalott. Det är bara, det är bara en förevändning. Så mm. det, det här är falskspel av högsta rang. För mm. det, det här handlar om att skapa beredskap för att kunna anfalla Ryssland om man har behov av det. Mm. Nu, är det ju så, nu låter det ju väldigt dramatiskt, därför att min uppfattning är den att västvärlden har inte närmelsvis den militära kapacitet som skulle behövas för att klara en sån operation. Men i en framtid när man har kraftigt röstat upp mm. så kan man väl tänka sig det. Mm. Eh, det kom just idag tror jag en artikel i Financial Times, en ganska lång artikel mm. om Sveriges NATO-medlemskap mm. och man, eh, man eh, eh, konstaterar då att Gotland blir The Giant Aircraft Carrier för ja. att försvara Baltikum. Ja. Så att man, man ser alltså Gotland som, nu är det Jo, Gotland har ju ett fantastiskt strategiskt läge. Ja, som Nato kan använda ja, fullt ja, sj ut. Självklart att, mm. det är så. självklart att det är så. Så, att, eh, så det är inte att ja, försvåra Gotland det nej, handlar om? Nej, detta att Sverige och Finland har gått med i Nato, där. på det sättet har ju Nato kraftigt skjutit fram sina militärstrategiska positioner. Och det det... är ju det den ryska ledningen har sagt att man kommer vidta motåtgärder mot det här. Man blir tvungen att göra det va? som ja. man annars inte skulle ha gjort. Vad är det? Är det... Ja, Man kommer att rösta upp här så ja, att man, man... man har en beredskap och kan möta ett sånt här anfall. Så på andra sidan gränsen? Man, om säger man, att... man anser sig att hotet mot Ryssland här uppe har ökat kraftigt. Och Det innebär att hela den operationen med Sverige och Finland i NATO det har försämrat säkerhetsläget för oss här i en Katastrofalt. Det, det går inte att jämföra med vad det var innan. Vi har, ju, vi har ju talat i program här, i vårt ekonomimagasin inte minst, om detta att vi går in i en krigsekonomi och det finns ja. ju de som uppfattar det som att vi skulle på något sätt tycka att det är no någonting som är önskvärt. Men ja. det är ju snarast ett faktum att ja. Det är det som händer nu, att nu tvingas vi ställa om här och flytta ja. över resurser till försvaret. Ja, och vi, vi har ju jag har ju pekat på tidigare att eh, Sverige är ett glesbefolkat land med ett stort territorium. Mm. Så att ska vi ha ett försvar, fungerande försvar där vi kan hävda vårt territorium, mm. vilket NATO skiter i, va? Mm. Det ska vara klart för oss. Det är inte, det är inte omsorg om oss. Sådär. Nej, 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 nej. Utan det är vår Nordkalott som är uppmarschområde mot Ryssland. Det är de intresserade av. Mm. Men, men äh, Sverige i övrigt, tror jag, det struntar de i. Gotland är, har strategisk betydelse. Men, men ur svensk synvinkel, ur svenska folkets synvinkel så gäller det ju att återigen skapa ett försvar där vi kan försvara vårt territorium mot inkräktare. Och då har jag sagt att med, med ett så stort land och en så begränsad befolkning så är det allmän värnplikt som gäller. Mm. Och alla unga män ska göra värnplikt. Ja. Alla! vill jag säga. Även de här som springer nu och håller på med knäckhandel och sånt. Och det är kanske ett sätt att lösa de problemen. Va? Mm. Därför att i min ungdom så sa man det att Nej, nej, för vi, Jag gjorde ju värnplikt, och då, alla var ju tvungna att rycka in i lumpen på den tiden. och Då sa man det att militären de gjorde män av pojkar. Mm. Och, och det låg något, faktiskt någonting i det. Va. Men då var det, det, var, det riktiga militärer? Så ja, att säga. ja, men det var en mognads, är det, är det det, det, militärtjänsten var en mognadsprocess. Mm. Va, och, eh, det var hårda övningar och så vidare. Mm. Och, vi måste komma tillbaka till mm. det om vi ska kunna försvara oss. Va. Men Sen vad ska man göra med dem? För det är ju uppenbart här, det har ju kommit fram ganska tydligt att det är många eh, som inte alls känner sig lojala med Sverige. Nej, och, eh, blir Nej här och nu är man svensk process. medborgare så måste man eh, svära lojalitet mm. till landet. Va? Och då måste man delta i försvaret av landet. Va? Samtliga måste delta i försvaret av landet. Och ja, jag skulle till och med vilja gå så långt och att säga det att, att en allmän värnplikt där, där även de här stora invandrargrupperna underkastas värnplikt det är ju ett sätt att förbättra integrationen. Mm. Får jag säga det, vi, vi har en, en konferens planerad nu den 23 mars och jag skulle vilja slå ett slag för den. Den kommer att ske i Uppsala äh, hos Mikael Hamberg i deras äh, gigantiska bo äh, bowlingarena. Det är faktiskt ja. jättespännande lokal och det är en väldigt bra möteslokal äh, ja. som kan klara flera hundra personer mm. utan vidare. Och och då kommer vi ta upp det här, upp det här. Ja. och eh, eh, temat här handlar ju om framtidens Sverige. Som, mm. Det är ju ingen som pratar om framtidens Sverige Nej. och har gjort det. Men, men. Här, här är min bestämda uppfattning ja. att man kan eh, slå två flugor i ja. Dels så kan vi kraftigt förbättra vårt försvar och återgå till det försvar vi en gång i världen hade, där vi kunde sätta soldater överallt på det svenska mm. territoriet och hävda det. Och att ta hand om alla unga män i Sverige, så att de, de, de får svära sin trohet till det här landet och lära sig försvara det här landet. Mm. Jag tror det skulle vara väldigt positivt. faktiskt. Ja, och samtidigt har vi ju detta faktum, vi pratar om 70 000 genkriminella vi har ja. kriminella klaner, vi har ja. alla möjliga former mm. av personer som har kommit hit och som inte alls vill vara en del i Sverige. Så att här är, och Det är väl någonting vi behöver diskutera också, eh, att det, det måste ske mm. och det en avskiljningsprocess. Det innebär att vi måste också utbilda vårt befäl, våra plutonbefäl som utbildar soldaterna. De måste få en, en grundlig utbildning hur mm. de tar om hand Mm. den här typen av människor. Så att man får in dem och får dem integrerade i det svenska samhället och den svenska gemenskapen. Mm. Så det här tycker jag är, det, det är en väldigt intressant reform. Återgå till värnplikt, se till att alla gör värnplikt, mm. alla killar. Jag tror inte tjejerna behöver göra värnplikt, men, men vi hade ju en gång i världen en fantastiskt fin lotta och Man kan skapa någonting liknande mm. där, där kvinnorna också får göra en insats men kanske inte som eh, soldater med vapen i hand utö, mm. i fält utan eh, som bakgrundsservice. Mm. Och annat som vi kommer ta upp då i den här konferensen det är bland annat vad, vad gör vi med de här som inte ska vara här? Ja. Eh, och sen naturligtvis då det som du är inne men på. Men det ser vi ju nog väldigt tydligt när vi börjar ta in dem i militärapparaten. Men man ser det redan nu skulle jag säga. Ja, det är inte man så, kan börja med det är inte så är... säkert. Det är inte så säkert. Alltså det är väldigt många som idag hamnar snett kanske skulle bli karar och inte hamna snett. Ja. Det är det jag menar. Det här, det här är en reform som, som mycket väl kan kombineras med integrationsarbetet. Och dessutom det finns både män och kvinnor som behöver komma in och bli en del av Sverige och vara ja. lojala. Så att Det här är, är, det blir ju en skiljelinje här ja. mellan de som ska vara här och som måste vara med och bidra ja. och vara lojala och de som inte ska vara här. Ja, vill man inte delta i det här samhället så ska man ju inte vara här. Så enkelt är det. Om man inte kan acceptera de dagar som finns. Nej, nej, precis. Så att det, det är massa sådana saker som måste redas ut och mm. vi ska prata om framtidens Sverige. Ja. Så ni som vill vara med och göra det, eh, ni ska anmäla er på vår hemsida i vår butik där man mm. köper biljetterna och på kvällen blir det en jättetrevlig middag. Sen skulle jag vilja ta upp en annan aspekt när det gäller detta, för nu pratar ju alla politiker om att vi ska återskapa vår försvarsförmåga. Mm. Och, och det är ju så att efter att Sovjetunionen fall och, föll och det kalla kriget upphörde så slutade man ju sköta sina krigsmakter i, framförallt i Västeuropa. Mm. Så att, att krigsmakterna i England, i Frankrike, i Tyskland, i Sverige och i flera mm. andra länder, de är i spillror idag. Vi ska veta, jag, jag tror det var engelsmännen som skrotade 300 flygplan häromdagen för de har inte råd att underhålla dem. va? Och de kan inte sätta Boots on the ground och, och de, skicka, de har två hangarfartyg, ett har aldrig någonsin kunnat användas. Ett skulle vara med i den här övningen som vi pratade om men fick problem så det fick åka hem. Nu är Nordic ja Ja, ja, ja. Och, och de har skickat någon korvett ner till Eidenviken och det, det blev helt fel mm. så de fick skicka hem den. Och, och det här ser vi, vi ser hur, hur Eh, försvarsmakterna i hela Västeuropa eh, ligger i spillror. In tatters, om jag nu får använda det ordet. Det finns, finns de som inte gillar det. Men, men det är situationen. Va? Och då frågar man sig, vad beror det här på att vi har så svårt att... Här har vi ju nu provocerat fram ett krig med ryssarna i en situation där vi inte har någon ja, vi har, ja, vi har ingen fungerande försvarsmakt i, in, i NATO i Europa. USA har sin enorma apparat, men den är inte särskilt anpassad till det här. Utan den handlar ju mer om att förtrycka lågutvecklade länder så att man kommer åt deras råvaror. Va? För Det är, ju vad den det är 900 baser runt hela jorden. Mm. Det är ju fullständigt uppenbart. De har man inrättat för att ha kontroll över marknader och, och råvarutillgångar. Så att att det, det här att provocera fram ett krig med ryssarna det, det byggde på att man trodde att det var lika eländigt i Ryssland som det är i resten mm. av Europa. Och det var det nog ja, för Det talar man mycket om jo, men det när var vi det var Det var nog så att efter Sovjetunionens mm. fall så förföll den ryska krigsmakten ganska snabbt. Mm. Men när Putin blev president så började han åtgärda det mm. och han har kommit ganska långt. Va? Och då kan man säga att det här, det här proxykriget mellan eh, västvärlden och ryssarna i Ukraina det har ju lett till att ryssarna har ju skärpt sig något alldeles av. Så att Man kan säga att den ryska krigsmakt som startade den här eh, begränsade militära operationen i Ukraina mm. för att försvara då de ryskspråkiga områdena, det var väl huvudsyftet med, eh, när man angrep då Ukraina. Det, den krigsmakten som gjorde det den, var, den hade mycket övrigt att önska även den. Mm. Ja. Men under de här två åren så har de rustat upp mm. något alldeles fantastiskt. Och de har utbildat massor med soldater. Och de är idag helt överlägsna det resten av Europa kan åstadkomma. Mm. I Europa har vi inte åstadkommit någonting. Vi veta. De europeiska politikerna, de bara pratar och pratar och pratar, men de gör mm. ingenting. Ja. Mm. Och, och då kan man säga det att en, av, en, en amerikan som har en podd som heter The New Atlas. Han sitter i Thailand och han studerar de här militärstrategiska frågorna. Och han har kommit med en ganska intressant förklaring till att den militära styrkan håller på att tippa över till förmån för ryssarna och kineserna mm. och även nordkoreanerna. Och Det har att göra med att vapenindustrin i de länderna är statlig. Mm. Vapenindustrin i västvärlden är privatägd, vinstdrivande. Och det innebär alltså att de företag som tillverkar vapen de har inte mer kapacitet än de rullande beställningarna, som har varit ganska små under senare år. Mm. Så man har kapacitetsbrist precis överallt. Mm. Det gäller Västeuropa och det gäller även USA. Va? ska vi veta. Och nu när man då börjar prata om att nu ska vi öka försvarsanslagen, man anslår mer pengar och man ska beställa mer försvarsmaterial. Då finns inte kapaciteten, utan vad gör försvarsindustrin? Jo, de höjer priserna givetvis. Mm. Va? Och, och <tjäna>, tjäna pengar som bara ja, det, är det, är därför, jag... det är därför Saabs aktiekurs ja, jag... går som en raket. Va? Därför att de, de kan ta ut hur höga priser som helst. Ja, Paul helsta. Jonsson sa ju det, att priserna i vissa fall har fördubblats. Ja, mer än så. Och mm. Alltså Det finns indikationer på att västvärldens kostnad för en kanongranat, en mm. 155 mm kanongranat, i väst jämfört med Ryssland, där är skillnaden en tiondel. Ja. Ryssarna får alltså otroligt mycket mer pang för pengarna. Mm. Och sen kan de köpa granater från Nordkorea där de är ännu billigare. Mm. Så att, och, och det beror på att de, de har alltså en statlig vapenindustri. De har behållit en väldigt stor överkapacitet som de nu sätter i arbete. Och därför så kan de bygga i De bygger betydligt fler stridsvagnar, de bygger fler kanoner, de kan producera mångfald fler artilleripjäser och artillerigranater än vad vi kan. Och, och Därför håller de på att få ett kraftigt militärt övertag. Skulle du tolka det som att, att under den här perioden som har varit de senaste 20-30 åren ja. så har Ryssland ändå deras vapenindustri. Den har tuffat på. Ja, de den har, har, har funnits att... kvar. Jag skulle säga att den har funnits kvar. De har inte lagt ner fabrikerna. De har nog flyttat annan produktion till en del av de här fabrikerna. De har tillverkat lite mm. bilar och sånt där. Va? Men, men, eh, men vapenindustrin varit... är statlig va? och inte vinstdrivande. Men skulle du säga att de, att, de, att de i princip har förberett sig för det här läget ändå? Nej, det är jag inte så säker på. Men, men, alltså, det, för finns... det, det måste det ju finns... finnas ett skäl till att de har ändå rustat upp de under den här tiden. De har ja. inte privatiserat det. Men även utvecklat väldigt avancerade och framgångsrika vapen. Jo, men det beror ju på att de har känt sig hotade av USA. Va? Mm. Så de har ju, under Putins tid har de ju lagt ner väldigt mycket på just vapenutveckling. Mm, mm. Och då kommer jag till en annan aspekt på det här mm. kriget. Ryssarna har alltså nyligen på Nordkalotten eh, övat med sitt senaste luftvärnssystem som heter S. 500 mm. Det finns en variant som heter S-550 också Men S-500 är så pass avancerat så att de luftvärnsraketerna kan skjuta ner lågflygande satelliter. Mm. De kan bekämpa lågflygande satelliter. Och eh, man gick nu ut häromdagen bara och sa det att man har nu testskjutit det och man kan med S-500-systemet skjuta ner hypersonic-projektiler. Mm. Överljudsrobotar? Eh, ja, som går flera gånger mm. över ljudhastigheten. Och Då ska vi veta det att ryssarna är världsledande på hypersonic-projektiler. Mm. Mm. De har alltså raketer idag som västvärlden inte har något försvar emot. Mm. Västvärlden har inget luftvärn som kan försvara sig mot de här. Va? Och, utan vi står blottade. Mm. Och då är situationen alltså den att ryssarna de har ett luftvärn som kan skjuta ner mm. alla våra mm. atomreaktorer. Även de vi kanske utvecklar längre fram? Ja, de närmaste åren i mm. Amerikanerna håller ju på för fullt för att försöka komma ikapp men det ja, har de inte lyckats men... med ännu. Va? Och, och, vad, in, vad ska man dra för slutsats av det här? Jo, pressar vi Ryssland tillräckligt mycket, mm. så är risken jättestor att det kommer att finnas intressen i den ryska statsledningen som säger det. okej vi tar ett kärnvapenkrig med västvärlden. Mm. Vi har goda chanser att klara oss ganska bra i ett sådant krig. Och, mm. Men vi kan bomba tillbaka västvärlden till stenåldern. Mm. Det kan de göra. De har alltså de kärnvapnen. Och, och, alltså, och även när det gäller interkontinentala robotar, jag har pratat om den här SARMAT-roboten som de nu har operativ. Väst har inget liknande. Mm. Och de har andra taktiska robotar som är hypersonic. Och där, där de kan sänka alla, alla amerikanska hangarfartyg på nolltid om de bestämmer sig för att göra det. Och med hjälp av sådana här personikraketer som är beväpnade då med taktiska kärnladdningar. Så att varför håller vi på att utmana det här? Mm. Det är min fråga. Är vi inte riktigt kloka? Och de, och, alltså Ryssarna har ju mest kärnvapen i hela världen. Dels har de mest, och dels har de kärnvapen som vi inte kan försvara oss mot, mm. medan de själva har luftvärn med vilket de kan försvara sig mot de vapen som NATO har tillgång till. Mm. Och ändå håller vi på med det här proxykriget mot dem. Det är fullständigt huvudlöst. Och wow. alltihopa bygger alltså, det jag pratade om tidigare, det bygger på att hela vår politikerkader, de här eh, politikerna som åker till Bryssel och kramas och pussas, de känner sig väldigt exceptionella och väldigt märkvärdiga och tror att de är väldigt mäktiga. Men de är tandlösa, skulle jag vilja säga, när det gäller militär, den, den militära kapaciteten. Mm. Och de inser inte det. Och vi har en propaganda som försöker ge sken av att det går väldigt dåligt för Ryssland, Det gör det inte alls. De har inte visat en nej, bråkdel det, av vad de kan. Nej, för det, det är ju det som är... Det finns en del paradoxer här. Ja. Å ena sidan säger man ju att de, det går jättedåligt för Ryssland i, i kriget. Vi måste skicka vapen till Ukraina. Och nu har ja. vi skickat vapen för 30 ja. miljarder och lite annat för 10 miljarder. För vi har en chans att vinna över dem. Mm. Och då säger man att de är jättesvaga och sen i nästa diskussion säger man att de är jättestarka. Ja. Nu måste vi bygga upp vårt försvar. Ja. Så att det, det är vi två väldigt motsägelsefulla bilder. Ja, och mitt svar är att vi måste bygga upp vårt försvar ja. och vi ska sluta utmana ryssarna för mm. att det är livsfarligt. Det är fullständigt livsfarligt det västvärlden håller på med. Jag tror att det är som en del kan ha den, fått den uppfattningen att vi inte har någon respekt för Ryssland och att mm. vi tror att vi inte behöver vara rädda för dem. Men det du säger är att vi måste ha ett försvar ja. så att vi kan Ja men vi, vi har ju massor med dem. idioter i Sverige som sprider uppfattningen att det har stupat flera hundratusen ryssar i det här kriget. Mm. Det har det inte. Det finns alltså ett ytterst seriöst företag som heter Mediazona, som bland annat samarbetar med BBC, som har sett att detaljgranska dödsannonser och sånt i Ryssland. Och de, de säger det att det stupar mellan 60 och 100 ryssar per dygn. Medan det stupar i storleksordningen 1000 ukrainska soldater per dygn. Det är proportionerna. Mm. Och det är inte så förvånande, därför de flesta stupar på grund av artillerield, flygbombningar och eh, sådana här drönare. Mm. Det är de huvudsakliga vapnen som tar livet av soldaterna. Och där är ryssarna överlägsna på alla tre områdena. De har en eldkraft som jag skulle säga att den är tio gånger större än den ukrainska armén i det här kriget. Mm. Och, och det gör och de, och Ryssarna har haft strategin att ligga i försvarsställning och låta Ukraina anfalla dem. Det har vi pratat om tidigare mm. och det innebär att de blottar sig inte så mycket. Ut. Nej. och ut... där, där har ju till och med Pål Jonson, om jag får referera till ja. honom igen, för det är ändå lite intressant. Ja. Han, han sa att, att Ryssland de har avfyrar fem gånger så många granater som Ukraina. Jo, och Andra siffror minst. säger sju och, ja. och e, ytterligare andra säger tio. Men det, det, det visar ju en, en förödande e, övermakt. Över, över ja. Men då jag måste ändå fråga i den här situationen, om ja. Ryssland, för du, du beskriver Ryssland som en oerhört farlig krigsmakt. Ja, det tycker jag. Jag tycker inte man ska reta den här björnen. Nej. Det är nog det dummaste vi kan göra. Ja, så det att... kommer en punkt där de kommer att visa sin fulla eldkraft. Ja, Och då men är då... det kärnvapen det handlar om. Men... Och där är de totalt överlägsna. Och då borde ju den rimliga hållningen vara att kriget i Ukraina borde avslutas så fort som möjligt genom någon form av fredsöverenskommelse ja, ja. och att vi bygger upp vårt eget försvar ja. för en framtida event eventualitet. Ja, det tycker jag. Vi har en, en enormt stark och farlig krigsmakt som grann i öster. Och så länge vi har det så ska vi ha ett fungerande försvar ja. där vi kan hävda vårt territorium och, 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 och hålla motståndare borta. Va? För tidigare kunde vi kanske säga att det här, det här vi kan, vi behöver inte vara, det behöver inte hända så mycket. Men nu håller vi på att röra oss in i en situation ja. där det här med styrkor som står mot varandra ja. på ömsesidor om gränsen. Och det är klart att risken ökar. Ju. Ja, självklart att den gör. Va? Självklart att den gör. Och, och, och jag, jag tycker alltså vi, vi har politiker som är så huvudlösa. Mm. Så att, ja, jag förstår inte vad de tänker Men då på. Är det och, och jag, jag säga att vi, vi ser ju hela tiden... Vi har även personer här på, som har varit med här i Sweb TV som är totalt offer för den här propagandan. Va? Mm. Att, rys att vi, vi, vi kan slå ryssarna och ryssarna är svaga. De är inte det. Va? Nej. Är då, det ditt viktigaste budskap jag, det, till jag, eh, våra makthavare? Mitt viktigaste budskap är att Ryssland har förmåga att totalt förinta hela västvärlden och klara sig relativt helskinnade själva. Mm. Det, det är mitt budskap. Försök att fatta det. och Det gör att det kan bli frestande för dem att utnyttja den här situationen. Mm. De har vapen som vi inte kan försvara oss emot. Och som vi borde skaffa oss. Eller vad ska vi... Ja, vi borde skaffa oss försvar mot det. Självklart. Vi borde skaffa oss ett luftvärn som kan skjuta ner hypersonic-missiler. Mm. Men det har vi inte. Man pratar om det här patriot-systemet. Det är ju fullständigt löjligt. Mm. Det kostar hur mycket som helst. Och där är vi återigen, det är privatföretag som tjänar fruktansvärt mycket pengar på det. Men det är i stort sett helt värdelöst mot en sån fiende som den ryska. Mm. Och de här två bombplanen ni såg över Stockholm är totalt värdelösa mot en sån motståndare. Ja, USA har väl fortfarande de här b 52 erna Ja, de är 60 år är... gamla. Mm. Eh, och, och, och de fungerar givetvis om man ska lägga bombmattor i Laos mm. och Kambodja och sådana länder mm. där det inte finns något motstånd. Va? Vi har en bild här som presenteras av Men medvedved. Med, medvedved. Jag tänkte så här, när det gäller bombplanen så har jag en ganska intressant iakttagelse. Ja. Eh, kineserna, de, är ju, de, de, de ökar ju sin hegemoni mm. också. Men, men helt annan metod än amerikanerna. Mm. Amerikanerna ökar sin har ha skaffat sig sin hegemoni med att bomba ihjäl folk och, och, och länder. Mm. Och, och, och skaffa sig kontroll mm. över råvaror med, med hjälp av eh, bomber och, mm. och militära medel. Kineserna de bygger infrastruktur istället. Mm. De bygger. Va? Nu håller de på och bygga snabbjärnvägar nere i Laos. Va? Mm. Och Deras största problem när de bygger de här järnvägarna det är att leta upp alla blindgångna mm. amerikanska bomber. Och, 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 och desarmera dem och få bort dem för att kunna bygga järnvägar. Mm. Det är skillnaden mellan den kinesiska hegemonin mm. och den västliga hegemonin och inse vilket läger vi tillhör. Mm. Det är inte särskilt smickrande. Och vi har just nu kraftigt ligerat oss med det här bomblägret. Och Kina uttryckte oro över vår NATO-anslutning också häromdagen. Ja, självklart. Men jag tänkte ändå att jag skulle be dig kommentera den här kartan av Medvedevs presentation där han säger att, att Ukraina ska styckas upp, en del ska gå till Polen och, eh, det mesta går till Ryssland och sen får man behålla en liten del runt mm. Kiev. Vad tror mm. du om det? Eh, vad, vad, vad vill han säga med det här? För det här är ju en väldigt aggressiv framtoning. Ja, ja. Det skiljer sig mot hur de tidigare har framställt sig. Jag skulle väl säga att det, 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 är, det är ju lite av önsketänkande från mm. ryssarna att de ska åstadkomma det där men, men det vore kanske inte helt fel. Och nu ser vi, ju, vi ser ju också hur konflikten mellan Polen och Ukraina växer. Mm. Den blir ju bara värre och värre för varje dag som går. Va? Och, och där var ju, det var ju så guld så det var inte klokt från början. Va? Mm. Men nu har ju polackerna insett att de har ingenting att vinna på att liera som Ukraina. Är det ett sätt att försöka köpa polackerna ännu mer? Ja, det kan du ju vara. Det här kan vara ett sätt att, att få, få polackerna med sig. Att mm. de får ta över en stor del av västra Ukraina. Det, det skulle inte förvåna mig ett dugg. Eh, och vi, hade och några... vi ska ju komma ihåg att Ukraina har ju aldrig varit ett fungerande land egentligen. Det har ju varit en, en provins i Sovjetunionen. Och... Fast det har ju en längre historia. Men ja, det har det... ju, men, men, men den är ju hårt inflätad med Ryssland. Mm. Och... och ja. Jag vet inte vad jag ska säga, det, det, men det, den här kartan är ju intressant. Men den är, jag, jag ser den som ett önsketänkande. Men varför, varför skickas han fram för att säga detta? Tror jo, det är ju en provokation. Då. Mm. Mot, mot Ukraina, mot regimen i Kiev. Mm. Vi hade en annan bild som, som, där vi ser Två andra personer, det ena ja. är Xi Jinping och så är det Joe Biden. Ja. Eh, och där, där har man jämfört vad de kan prestera i, i eh, form av eh, olika resurser. Ja, där, där ser man då... Ja, det är en jämförelse av ekonomin. Man på Jag har ju pratat om bruttonationalprodukt som är fullständigt meningslöst må, meningslös mått på ekonomisk styrka. Det är PPP man ska titta på, Purchasing Power Parity. Köp, vilken köpkraft man får? Ja, vad man, man får för pengarna, mm. hur mycket pengar man får för pengarna. Och då ser vi ju att, att då kastas rollerna om helt mellan USA och Kina. Kina är mycket större än USA idag med 35 triljoner dollar mot USAs vad står det, 28. 28, ja. Mm. Ja, och Det är på väg åt andra hållet. När det gäller tillväxt mm. är den kinesiska tillväxten dubbelt så stor. Och så vidare, Vi har orkar inte gå igenom alltihop. Nej, och det där är väl osäkra men, siffror i och för sig. Ja, men den sista siffran är ju den jag har pratat om hela tiden. Det är tillverkningskapacitet, ja. manufacturing. Och Där ser vi att Kina har tre gånger så hög tillverkningskapacitet som USA. Mm. När USA gick in i andra världskriget, då var man helt dominerande i världen när det gällde tillverkningskapacitet. Man hade skeppsvarv, man hade fabriker där man kunde göra vapen och bilar och stridsvagnar och vad det var för någonting. Det har man inte längre. Mm. Man, man kan göra, liksom massa immateriella produkter som, som har då ett stort G, värde för bruttonationalprodukten men som man inte kan bedriva några krig med. Vi har andra saker ja. som har hänt. Och sen, sen, sen kan man säga att vä västvärlden har ju då haft ett övertagna eller high-tech. Mm. det har man inte längre. Jag menar, ja, ja. USA utbildar drygt en halv miljon ingenjörer per år. Medan en halv miljon är köpare, mm. drygt 500 000 och Ryssland lika mycket. Mm. Och Ryssland är en, en, en dryg tredjedel av mm. USA i befolkning. Eh, Kina, de utexaminerar nästan 10 gånger så mycket som mm. USA. Va? Så 4,5 miljon. Och det är självklart att det kommer att ge utslag i deras tekniska försprång. Som, som de, de kommer att rusa förbi västvärlden med alla de här ingenjörerna. De satsar ju stenhårt på det här. Mm. Och, och, och samtidigt har de då, är de helt dominerande i världen eller fysisk produktion. Det här är ju svårt att, att ta in men vi har ju gått igenom ja. tidigare, det var en australiensisk studie som visade att Kina var ledande i mängder av viktiga teknologiska områden ja, ja. och man ser det ju nu när det gäller elbilar hur ja. BYD ja. har ju blivit största, alltså största elbilsmärke. Tid, ja. Ja, och sen är det ju så att västvärlden har ju nu då för att stry, i det här kriget man för emot Eh, framförallt Ryssland och Kina, så har man infört sanktioner av olika slag. Mm. Mer och mer sanktioner mm. hela tiden. Men det är för sent! <laughs> vi, de här länderna är inte beroende av västvärlden längre. Va? Det, det, det hade fungerat för några decennier sedan när huvuddelen av världshandeln eh, gick via Europa och USA, men det gör det inte längre. Innan vi går vidare vill vi påminna om att Swebb-TV är en obunden kanal vi är endast beroende av våra tittare. Notera att vårt swish-nummer är 123 535 8692. En person som har förlorat inflytande det är, det är ju Noland också Ja. Eh, i USA. Eh, Vad va, va, Victoria Noland avgår. Jo, men alltså, det, det är ju en annan fråga. Eh, men vi kan ta upp det eftersom du nämner det. Victoria Noland har ju varit ingenjören bakom koloniseringen av Ukraina. Mm. Hon deltog i den här 2014 när man störtade Yanukovych. Hon var ju i högsta grad aktiv. Hon sprang runt där på torget och delade ut bullar. Eh, och, och hon har varit någon sorts grå eminens när det gäller Ukraina-politiken hela tiden. Och nu då under Biden så har hon hamnat som biträdande utrikesminister mm. i eh, State Department. Och Att hon nu avgår, det tolkar jag som att eh, man vill trappa ner Ukraina-engagemanget ifrån regimen. Mm. Antingen att man redan har börjat göra det och hon avgår i vredesmod, mm. eller att de sparkar henne därför att de vill inte ha henne kvar. för hon, hon driver det här för hårt och man vill sakta men säkert dra sig ur det. Utan att... ja, hon har väl lyfts fram i diverse olika sammanhang som har varit väldigt... Eh, jo, jo hon, var nyligen, hon var ju nyligen i Kiev i flera dagar och underhandlade. Och de här biolabben bio var ja, ja jo, men hon har, varit, hon har varit Mrs Ukraina i den amerikanska administrationen. Och det, jag, jag tar hennes avgång som ett tecken på att Ukrainafrågan prioriteras ner. Mm. Och det beror ju på att eh, tittar man på, på de politiska krafterna i USA så när de gör en analys av framtiden så är det ju inte Ryssland som är det stora hotet, mm. utan det är Kina. Mm. Alltså, amerikanerna har ju, hela deras hegemoni har ju byggt på att de, de har haft kontroll över världsekonomin. Dels med hjälp av dollarn och att de har tryckt pengar som har accepterats i hela världen, så de kunnat ha det. Dels den här enorma militärapparaten med 900 baser i 170 länder. Och, och med det har man kunnat kontrollera hela världsekonomin. Nu håller kineserna på att tränga ut dem. Och, och man ser hur de får svårare och svårare att hålla de här baserna. Ja, precis. Det, det blir en reträtt här på ett antal olika områden. Ja, det tror jag. Vi, vi kommer att se att amerikanerna... Slängs. Vi har redan sett hur ryssarna har kunnat medverka till att slänga ut fransmännen ur gamla afrikanska kolonier, vilket förklarar Macrons Ilskna utfall där han till varje pris vill se till att ge ryssarna stryk. Han hotade ju att gå in, att ja, skulle hjälpa Ja, han skulle till skicka in franska trupper och, mm. och inte fan vinner han kriget för det. Utan då, det, det skulle ju bara leda till att kriget förlängdes och en massa fransmän stupade. Mm. Men är det här ett parad paradigmskifte nu? Kommer ja. Det, så det att nu, det. nu lämnar det USA sannolikt alltså, Ukraina? Är väg, vi är på väg in i en multipolär värld. Va? Mm. Och det är ju det, det, det är koncept som kineserna har lanserat. Mm. Multipolarity. Och jag har mm. sagt det. No interference. Låt alla länder sköta sina inre angelägenheter själva. Lägg er inte i. Det är ju budskapet. Mm. Och det tilltalar ju en massa länder och härskare runt om i världen. Mm. Och, och tidigare har vi västerlänningar kunnat då hålla emot det här genom att säga det, att vi slåss för demokrati och mm. folken ska bestämma. Men vi har ju gett upp det också. Det har jag ju sagt hur många gånger som helst här. Ja, för att säga det när du ändå nämner detta med demokrati. Ja. Eh, för jag tror inte jag sagt det i det här programmet men jag tycker det är en, en pikant detalj ja. att när vi skulle boka konferens mm. så kontaktade vi först Scandic hotell mm. och de meddelade att eh, deras värdegrund funkade inte med vår värdegrund så vi ja. får inte hyra av dem. Nej. Och sen så Sheraton, vi var överens och eh, eh, mm. skulle skriva kontrakt då ska de plötsligt bygga om ja. och behöver ha lokalen till annat. och Det senaste var att vi skulle vara på A7 som är en konferensanläggning mitt i city vid Centralen. Och vi hade skrivit kontrakt, de har signerat det elektroniskt. Kontraktet är naturligtvis bindande men så meddelar de att vi, de säger upp alltihopa på grund av Eh, säkerhet. De kan inte garantera säkerheten. Så så ser vår demokrati ja. och frihet ja. ut här ja. i Sverige. Så vi kanske inte ska skryta så mycket med den. Nej, nej vi har inte demokrati längre. Det, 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 våra politiker de har gett upp demokratin. De är inte intresserade av demokrati. Utan de är intresserade av att tjäna pengar och få intressanta befattningar och så vidare och göra karriär. Vi fick en ganska intressant illustration av det här med mm. hur den västliga demokratins sårbarhet i Storbritannien häromdagen. Yeah. Det var ett fyllnadsval. Mm. Nu kommer jag inte ihåg vad valkretsen hette men i det här fyllnadsvalet så ställde en outsider, och en bloggare och samhällskritiker som heter George Galloway. Mm. Han ställde upp som oberoende kandidat under sitt eget namn. Och han har, kan man säga, ett förflutet tror jag i Labour. Långt tillbaka. Så han har varit i Labour tidigare. Så han är vänsterinriktad. Han, när, han har bland annat profilerat sig i Palestinakonflikten där han har sagt att palestinierna som har varit förtryckta av ett apartheidsystem har givetvis rätt att göra revolt mm. och han menar på att det israelerna håller på med är ett folkmord Mm. Viktigt ju också den här domstolen i Haag mer eller mindre har kommit fram till. Ja, sa de det, alltså, det till sist? Eller? Ja, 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 de har ju begärt in svar från Israel. Mm, jo, det så det. processen pågår? Ja, processen så. pågår. Det mm. kommer att stämplas som ett folkmord. Det går inte att stämpla det som någonting annat. Det mm. de håller på med är förfärligt. Mm. Och, och visst blev de attackerade av, av Hamas. Men vi ska komma ihåg varför har Hamas vuxit fram? Mm. Va, hur har Israelerna betett sig mot de här palestinska grupperna? Ja, och det är det Galloway mm. menar på att eh, Hamas har sin fulla rätt att göra revolt och det var vad de gjorde. Va? Sen kan man ju tycka väldigt illa om sättet på vilket de gör då. Mm. Det, det. Det tycker jag. Jag tycker det var onödigt, och blodigt och hänsynslöst. Men, men det är ju ingenting mot det eh, den israeliska armén håller på med idag. Men det, det intressanta med Galloway var att han ställde sig alltså upp i mm. brittisk valkrets mm. och vann överlägset. Mm. Han fick över 40 procent av rösterna. Till deras eh, parlament? Ja, eh, fyllnadsval. Mm. Eh, man skulle välja en parlamentsledamot mm. som skulle ersätta en som hade dött. Mm. Och, eh, det, eh, han ställde upp där han fick över 40% av rösterna och sen den som fick näst mest röster var en annan oberoende kandidat mm. som tror jag fick 25% och och sånt. Här. Och Galloway han fick fler röster än, än alla de övriga partierna tillsammans inklusive Labour och konservativa. Så det var en total katastrof för etablissemanget. Men var partier. han en bloggare så att säga? Han, han hade ju följare. Ja, han är bloggare. Han är ju jättekänd. Mm. Om man är ute på nätet mm. som de som tittar på våra program så, så har ni säkert stött på George Galloway. Han har alltid hatt på sig och är väldigt outspoken. Men de har ju, de har ju eh, heter det, valkretsar, Enmans enmansvalkretsar. Ja. Men vad som hände, det, det är inte det här att han blev vald som Nej. är det mest intressanta. Mm. Det är intressant i sig för det mm. visar ju, tyder ju på en möjlig fungerande demokrati. Va? Mm. Att folkets röst har nu fått genomslag. Mm. Utan det som hände det var att Sonak premiärminister. Han kallar till en presskonferens på trappen till 10 Downing Street. Mm. Och då ska vi veta när, man, när engelska premiärministern har sådana presskonferenser, då brukar det vara ett krigsutbrott mm. eller att han upplöser parlamentet och utlyser nyval. Det är sådana här jättefrågor. Va? Men i det här fallet så gick han ut och utgöt sig över att denne Galloway hade vunnit en plats i parlamentet och utmålade det som ett jättehot mot, vad tror du? <laughs> mot, <demokratik>. mot demokratin. Mot <laughs> demokratin, ja. Folkinflytande är ett hot mot demokratin idag i Västvärlden. Ja. Och, och alltså våra politiker är så jävla korkade ja. så att de märker inte själva att de har övergett demokratin. Mm. Och, och, vi ser ju också vilka politiker som finns på kartan är mest hatade av det politiska etablissemanget. Jo, det är Trump, mm. det är Orbán. Mm. Ja, det, det Sådana som det. har ett stort stöd hos folket. Sådana som har ett massivt mm. folkligt stöd bakom sig. Mm. De hatar de mest. Va? Utan det är det här kotteriet, de här pussande och kramande eh, idioterna som åker ner till Bryssel och tror att de är exceptionella och mm. tror att de kan vinna ett krig mot världens ledande kärnvapenmakt. Det är de människorna som har förstört vår demokrati. Mm. Och, och valfusk som förekom i förra presidentvalet i USA. Det har förstört USAs demokrati. Är det här på väg mot vägs ände tror du? Just det här, för, för Om man säger så, det, det som händer nu är att väldigt mycket blir avslöjat ja. av de här bedrägerierna. Ja. Kommer det göra att de tappar greppet eller kommer det här bara fortsätta att bli ännu värre? Nej men Jag, jag, jag har sagt det tidigare, jag, jag är fullständigt övertygad om att vi ser nu slutet på en egentligen en 500-årig västerländsk hegemoni mm. där västländer har haft det avgörande inflytandet i världen. Mm. Det tar slut nu. Mm. Och vi befinner oss i den perioden. Och det är självklart att de som har varit vana att fungera och driva det här systemet och med enormt mycket makt. De är jättefrustrerade av den här utvecklingen och slår bakut. Det är därför vi har det här kriget i Ukraina. Det är därför vi har de här konflikterna. Jo. Och Nu ska amerikanerna inbilla sig att de ska kunna öppna ett krig mot, mot Kina över Taiwan. De har inte en chans. Va? på det Inte en chans. Det är inte så moraliskt trovärdigt heller. Nej, det är inte moraliskt trovärdigt. Och det är, alltså, alltihopa är bara vansinne. Va? Och mm. man, som jag säger, man leker med elden för man ger sig på stora kärnvapenmakter. Och... Men vad ska hända då med, med då, Sverige? Då? Vi går till oss mm. här som ju har varit så, under sånt inflytande av massmigrationen mm. och en, en mängd ståligheter kring, kring klimatet inte minst. Kommer, kommer de att tappa det här Greppet. Kommer, kommer det kunna bli någon tillnyktring? Jag hoppas det, men, men jag, idag är jag inte optimist. Jag tror inte jag eh, snart 82 år, jag tror inte jag kommer få uppleva det. Va? Men, men jag hoppas att, att när vi har tagit oss igenom det här att att folkets inflytande mm. över politiken återupprättas på något sätt. Men mm. jag är inte optimist. Nej, också. för en effekt är ju att man har lyckats skapa en väldig splittring i Sverige mellan ja. olika grupper ja. som, stå, ställ, som ställs mot varandra. Och det är väl mm. kanske det vi skulle försöka ja, och sen diskutera. Ha, sen har vi ju då den här mediapropagandan. Mm. Den här styrande oligarkin som hoppades eh, få världsherravälde bara några år sedan som de gick ut med sina planer då från World Economic Forum. Mm. Mm, och, och Man hade planer på att, att få en, ett globalt styre där, där klimatfrågan var en central fråga för att tvinga fram ett globalt styrsystem. Vi kanske skulle titta ändå på, för det här är ju en propaganda som pågår ja. och i Aktuellt, det säga, i Rapport häromkvällen så dök Erika Björström upp, <laughs> vår favorit. och Vi ska höra vad, vad de säger här, för nu är det en ny klimat, klimatskrämsel. Fler skogsbränder i södra Europa och intensivare orkaner är också att vänta. Uh, vad värmen gör ju i Nordatlanten är ju att det är som vägtingen bensin för, för dessa orkaner. There will be a direct impact yeah, because if the North Atlantic is warmer, that will keep Western Europe much warmer. That will influence the, the weather regimes, and so that will uh, probably uh, have a strong impact on uh, the precipitations. Speciellt i uh, i Nordatlanten så. So tror man att hela Golfströmsystemet kan försvagas ju varmare det blir. Ju varmare det blir så blir det också mer satt vatten från Arktis som släpps ut. Ja, här här mm. säger då de här personerna Eh, att nu är de inne igen på det här med Golfströmmen, ja, för det fick ja. de ju faktiskt ta tillbaka. Vi, vi gick ju igenom det i tidigare program. De fick ju ta tillbaka alltihopa någon dag ja, senare. Ja, påståendena som kom här. Skogsbränder. Ja, ja det, det, det är ju ren skrämselpropaganda. Utan någon som grund. Mm. För det första så, så tittar vi på statistiken över skogsbränder. Så är det så att vi, vi är ljusår ifrån den mängd skogsbränder vi hade på 30-talet. Mm. Vi har jättelite skogsbränder nu för tiden jämfört med vad vi har haft. Mm. Så Det är inte så att vi har exceptionellt mycket skogsbränder. Det stämmer inte. Det här är lögn. Det är absolut lögn. Mm. Och sen säger han då att i och med att haven blir varmare med den här globala uppvärmningen så kommer vi få fler stormar och orkaner. Det stämmer inte heller. Va? Därför det, det som är drivkraften bakom de här ovädren det är gradienten mellan syd och nord. Är det stora temperaturskillnader mellan syd och nord så medverkar det till att vi får mer oväder. Ja. Minskar skillnaderna nu? Skulle ja, du säga. Och om temperaturen jämnas ut, vilket den ju nu gör då tydligen mm. så är min bestämda uppfattning att, att de vetenskapsmän som är ärliga de erkänner att det här kommer sannolikt och leda till färre mm. eh, ja, statistiken har ju varit. Så Däremot så säger en här med varmare hav mm. så kommer vi få mer nederbörd. Det kan jag mm. nog hålla med om. Det, mm. det låter det, ju rimligt. Ja, det låter rimligt. Mer vatten avdunstar och kommer mm. upp i atmosfären och då får vi mer nederbörd. Det, det är inte alls uteslutet att det blir så. Va? Och vi har en uppvärmning. Det, det är liksom ingen tvekan. Jag har aldrig förnekat att vi har en, en uppvärmning utav temperaturen på jorden. Men vi ska komma ihåg det är en uppvärmning som har pågått nu 150 år och som började utgick ifrån en kall period mm. då gjorde de var exceptionellt kall. Mm. Ser vi det här i ett långt perspektiv så är vi inte i närheten av exceptionellt höga globala temperaturer. Inte i närheten av. Det. Vi har haft betydligt varmare mm. tidigare. Va? Men, men nu blåser man upp det och använder det. Och jag vill bestämt hävda att klimatfrågan, det, det sa Eh, Romklubben redan 1991. Man valde ut klimatfrågan, för att vara den fråga på vilket man skulle stödja ett globalt maktövertagande. Mm. Och då, då ska det vara... Idén var ju att man skulle ha stora internationella organisationer dit man flyttade all global makt. Mm. Och vem bestämmer i de stora globala organisationerna som västvärlden har sjösatt? Jo, oligarkin. Va? Mm. Det är de rikaste, de här hypermiljardärerna, och deras globala företag som har ett avgörande inflytande i de här organisationerna. Det finns ingen politisk demokratiskt inflytande alls där. Mm. Utan det här är då en, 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 den ekonomiska elitens diktatur. Det var ju vad man drömde om. Och, mm. och man, man var på väg dit. Ända till det plötsligt tog slut. Mm. Och, och mm. Ukraina-kriget kan man säga utlöste den här uppdelningen av världen. Mm. Och nu ser vi ju då att kineserna går i spetsen för en multipolär värld där man motsätter sig unipolaritet, man motsätter sig globalitet och säger att varje land ska få bestämma själv och vi ska inte blanda oss i varandras länder. Och så har man bildat BRICS, som är hela andan i BRICS. är ju detta. Och vi ser hur åt nu, sju 8 delar av världen sluter upp bakom den här politiken. Mm. Så att det majoriteten av mänskligheten kommer att satsa på det här. Och västvärlden är isolerad idag och blir mer och mer isolerad för varje dag som går. Och ja. jag hoppas ju liksom att den, den här avvecklingen av den västliga hegemonin ska kunna ske utan ett kärnvapenkrig. Mm. Men jag är oerhört orolig för att vi kommer att få ett kärnvapenkrig. Jag litar inte på, på ryssarna. Nej. Det kommer bli väldigt frestande för dem att slå till om, om vi fortsätter att pressa dem på det sätt som vi nu gör. Mm. Och här har vi idioter politiker som varenda dag är ute och gör uttalande åt det hållet va? och leker med elden. Mm. Om jag får, får återansluta till det här SVT-reportaget. En, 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 en sak som jag tyckte var lite intressant att nämna det var Han säger att, att haven har feber, att de har blivit så upphettade. Vi gjorde en liten koll här nu innan det här programmet och det visade sig att det har inte hänt någonting alls speciellt med havsnivåhöjningar. De, de ökar någon millimeter om året och har ja. gjort det ända sedan 1850-talet. Ja, ja. Och då har inte, Den här febern den borde ju synas i att, att vattnet expanderar och att mm. havsnivån stiger, men mm. det ser man inte speciellt av. Och sen är det ju, havsnivåförändringarna är ju väldigt olika på olika ställen i världen. Ja, det gör det eh, mer komplicerat. Ja, det gör det väldigt mer, mycket mer komplicerat. Därför kontinal, kontinentalsocklarna rör sig ju. Mm. Men det är väl ingen tvekan om att när det blir varmare så kommer vattnet, haven och, och volymen utvidgas. Och då kommer havsnivån sakta säkert stiga. Men den har ju inte stigit till tillnärmelsevis det som alla mest har påstått mm. att den skulle göra. Det finns inga öländer i Stilla havet som ännu har hamnat under vatten. Mm. Så det här klimatskrämsen, det är frågan är men nu kommer det in relativt okända personer ja. här och ska skrämmas med detta. Ja, men det, jag har sagt det tidigare, alltså, om man är forskare på det här området. Att gå ut och säga det att det här är nog ganska normalt. Så här har det sett ut många gånger tidigare i historien. Då får man ingen uppmärksamhet alls. Inga medier är ett dugg intresserade. Det, ska höra, faktiskt. det enda sättet att få uppmärksamhet i medierna det Ja, det var faktiskt en... det, det här reportaget avslutades just med en kvinna som sa detta. Vad hon är känd för det övrigt, det framgick inte men... Vad oroar mig mest är hur man inte bryr sig. Jag menar, hur det känns som att ingen bryr sig och att vi bara... ja, vi accepterar. Men jag tycker det är väldigt många som bryr sig om det här, för nu var det ju de här som ja. klistrar fast sig på gatorna, de var ju uppe ja, ja. I, i Moraloppet och skulle stoppa det också. Ja, ja, Vasaloppet, ja, ja. nej, nej ja. My mycket undligt uttalande får jag säga. Nej. Det är inte snacka som annat i västvärlden än de här klimatfrågorna och man, man driver det här stenhårt. Men, men det är självklart att eh, det vi ju ser det är ju att eh, det ena gröna, eller klimatprojekt efter det andra, backar mm. man på. idag. Det, det sker, väldigt mycket sker tyst, men väldigt mycket sker också inför öppen idag, Att Man säger att vi har inte råd, vi får avvakta mm. och så vidare. Så att, eh, luften håller på att gå ur det här. Och globalisterna har ju förlorat. Va? Mm. Sju åtton delar av världen vill ha multipolaritet. De vill inte ha World Economic Forums globala diktatur. Och, och därför så, så kommer luften gå ur klimatfrågan. Ja, också. Känns, ja. Klimatfrågan är ju skapad för att motivera globalismen. Ja. Kan det här sänka hela Agenda 2030-konceptet? Ja, det är jag fullständigt övertygad om att det kommer att göra. Ja. Jag är Skulle du säga att Ukraina Ukraina-resultatet ja. har en direkt inverkan på att, att de här koncepten faller? helt enkelt. Ja, det tror jag. Det är, direkt är fel att säga, men indirekt inverkan har ja. det absolut. Och sen får vi se hur, om det går att avsluta det där kriget. Där. För det är så mycket prestige på västsidan nu inblandat så att man kommer att försöka hålla det här vid liv till varje pris. Men du har tidigare sagt att Ryssland har inte så mycket att förlora på att det rullar på, förutom att det faktiskt Nej. dör ju människor. Ja, det där dör också. fruktansvärt. Nu gick ju regimen i Kiev ut och sa att det saknas 700 000 personer. Mm. Var har de tagit vägen? Det är bara bara 000 som har stupat enligt den här komikern den som är president. Ja. Men, men, men om det är så om Ryssland inte har ett riktigt intresse av att få stopp på det. Uppenbarligen så har ju västmakterna också ett intresse av att det här rullar på. Ja, västmakterna har ett intresse av att det rullar på för man tror att man försvagar Ryssland. Mm. Det är bara det att man gör inte det. Va? Mm. Ryssland blir bara starkare och starkare för varje år som går. Och, och pressar man Ryssland tillräckligt mycket. Jag sa det förut, jag säger det här. pressar man Ryssland tillräckligt mycket så finns det, kan det finnas krafter i Ryssland som, som mm. börjar kalkylera med att ta ett kärn, en kärnvapenkonflikt. Mm. Och just han Medvedev med har ju uttryckt det. Han var ja, ju ja. väldigt aggressiv ja, kring kärnvapen. Han, han är ju regimens torped. Och, och det finns alltså sådana aggressiva stämningar. Så jag kan inte förstå varför vi ska utmana dem. Mm. Vi kanske behöver runda av nu, men innan mm. vi gör det Jag tänkte mm. eh, fråga dig när det gällde taurin. Vi hade ju ja. programmet där du gick igenom vitaminer och mineraler. Eh, och det kom ju fram en, en rapport här tidigare där man sa att taurin förlängde livet med 10 på den här undersökta gruppen möss. Ja. Och det här var ju en, en vetenskaplig artikel som blev publicerad i, ja. i The Lancet tror ja. jag. Var. Nej, men jag, jag, Eller, jag, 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 jag tror att för att man med säkerhet ska kunna fastställa vilken betydelse det har för människan så måste man göra ett försök på människor. Det, det är vanskligt att dra väldigt långtgående slutsatser på ett, ett försök med bara möss. Mm. Även om möss i vissa sammanhang är väldigt representativa för vad som händer med människor. Mm. Men i det här fallet är jag inte säker på det. För dels var det väldigt höga doser de fick. Och så mm. höga doser tar vi ger man inte till människor. Då. Så att jag tror att man behöver göra ett försök på människor. Det behöver inte mm. vara något jätteförsök. Va? Men att man, man tittar på vad det här har för effekt. På en population människor. Mm. Innan man, man kan säga om, om resultaten på möss är reproducerbara. Men det sagt så är det ju ingen tvekan om att framförallt när vi blir äldre och när vi tränar och så Att vi behöver tillförsel av taurin. Så att taurin är ett viktigt kosttillskott. Mm. Och det, jag tror att det är bra för oss gamlingar framförallt som har problem med, med muskelförtvinad. Mm. Och man får ju i sig det normalt när man äter kött ja. men det här är, är då ett extra tillskott för, ja, precis. för, de, ja, för musklerna. Hade jag varit muskelbyggare då, mm. och yngre så hade jag inte sett ut så här. Då hade jag kanske kunnat ta emot mig när jag föll mm. igår. Ja, precis. <laughs> så jag, jag tror... Taurin, ja, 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 ett gott råd, ta in det är jättebra för, för muskelbildning och så vidare. Mm. Och sen får vi hoppas då att det görs någon studie på människor så att vi får reda på exakt vilken effekt det har. Ja. Eh. Sen vill jag nämna mm. återigen eh, vad som har hänt. Det publicerades nyligen återigen en sån här studie där man tittade på effekten utav de här mRNA-vaccinerna och, och överdödligheten och det här. Och, och en väldigt alarmerande artikel. Jag orkar inte redogöra för den nu för det bär iväg för långt. Men, och den var skriven av några av världens mest framstående forskare som hade skrivit under den. Eh, den blev publicerad i en vetenskaplig tidskrift. Eh, och, där, medicinska tidskrift och den blev peer-reviewad. Den blev alltså granskad av oberoende granskare och godkänd. Och publicerades som en godkänd artikel i den. Och sen efter ja, några månader så drogs den bara plötsligt tillbaka. Mm. Oförklarligt. Och så här går det till va. Mm. Ja, och och jag, jag vet ju inte motivet. Det har inte anges något motiv varför man drog tillbaka den. Men jag kan mycket väl tänka mig att eh, vissa väldigt stora läkemedelsföretag har hört av sig till den här tidskriften och sagt att det blir inga fler annonser från oss. Mm. Om ni inte drar tillbaka den här artikeln. Det är så det går till när man censurerar sanningen i medicinska sammanhang. Mm. Eh, men det sagt så finns det ju nu trots allt tecken på att eh, de här larmrapporterna om samband mellan överdödligheten och mRNA-vaccinerna, eller jag vill inte kalla det för vacciner, mRNA-preparaten mm. mm. Det finns tecken på att mainstream media börjar ta upp det här. Till och med Aftonbladet ja, tog ju upp ja, det i en artikel. Ja, Aftonbladet gjorde det. Och John Campbell, som jag har citerat flera gånger, som kämpar en enorm kamp för att få tvinga de medicinska myndigheterna att börja utreda det här. Mm. Han pekar på att en av de stora brittiska tidningarna hade publicerat faktiskt, en väldigt kritisk artikel mot de här preparaten. Mm. Men han sa BBC har inte tagit tag i det och SVT har inte tagit tag i det Men det kommer kanske. Det kanske och, kommer, och, ja. och det är så här att det dyker nu upp rättsfall där de som har drabbats i olika sammanhang stämmer ansvariga. Och, och de som har varit ansvariga för de här kampanjerna de har anledning att känna sig väldigt oroliga för sin mm. egen del, att, att de, de kan bli ställda till svars för att de har varit ute och rekommenderat de, de här preparaten mm. på Sturie, så lösa grunder som man har gjort. Sture Blomberg företrädde ju Pontus mm. 30 ja. som avled av sitt moderna vaccin och ja. de efterlevande fick 30 000 i skadestånd. Mm, precis, Vi har ju pratat om det tidigare, att det, i Sverige är en ung människas liv bara värt 30 Det är ganska ofattbart. Men där är ju Läkemedelsbolaget är ju skyddat genom avtal. Ja, men det borde ju inte skydda staten från att ge... För det måste ju falla tillbaka på staten som man ja, man tycker, har gett de här men, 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 instruktionerna. Skadestånd från staten är alltid bara fick pengar. Mm. I Sverige. Ja, det, är, det är väldigt sorgligt. Mm. Men jag, vi har inte sett slutet på det här vill jag säga. Jag tror vi, vi kan räkna med det. Och, vi har fortfarande en hög överdödlighet. Det är miljontals människor som dör varje år, som inte borde dö enligt alla konstens Och vi har en kraftigt sjunkande nativitet i massa länder som är ett stort, stort bekymmer. Och då kan man konstatera att den centrala figuren i hela den här vaccinindustrin det är världens främsta geogeniker. Fundera på om det finns något samband. Mm. Jag säger inte att det finns, men, men det, det, det verkar ju... väldigt... Risken finns. Risken Får fin jag säga det igen här att, att Sture Blomberg då han, eh, Det finns ett, kommer ett program nu i, på lördag mm. Som ju är väldigt omfattande där han går igenom just mm. detta med de här falska testerna av vaccinerna mm. och de biverkningar som har kommit fram. Mm. Så att det, det är verkligen att rekommendera. Sen såg jag en notis, jag, jag vet för lite om den, men jag kan nämna det att Kretsen äh, kring Bill Gates, då håller nu på att titta på möjligheten att äh, vacciner, vaccinera via smitta. Va? Så mm. man, man sprider ett vaccin i populationen, så att alla blir vaccinerade, antingen de vill eller inte. Mm. Det är ett, Fast ett förfärligt är... perspektiv. Men, men då tjänar man ju inga pengar på det. För då... Nej, jag vet inte hur han har tänkt sig tjäna pengar. Jag vet inte det. Men, men det är ju ett sätt att reglera befolkningsstorleken. Ja, men vi, <laughs> ja, vi kanske stannar där. Men då, ja. jag skulle återigen bara påminna dig. Glöm nu inte att registrera dig till konferensen Nej. den 23 mars. Och du gör det på vår, i vår butik på vår hemsida. Mm. Stort tack Lars Berg för de här kommentarerna. Tack så mycket. Tack. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen ”Donate” på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan, svebbtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.